utanför talangen nu. Bianca kom till min skola och hon typ kidnappade mig. Hon bara tog med mig hit och jag bara Och typ hela skolan som kollade på mig, det var skitläskigt men det var askul. Och nu är jag så himla Jag fattar verkligen inte att så här, jag är här på talang. Helt sjukt, helt magiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Fortfarande helt speechless. Sist jag var här var för typ 2 år sedan med Eva som sällskap. Aj! Oh, det var verkligen typ ett av det roligaste jag någonsin gjort. Det var jättemysigt. Jag fick liksom höra henne sjunga. Jag tänkte bara på dig. Jag bara, tänk om Eva hade varit här. Men jag kommer till finalen. Ska jag heja på dig? Ja, men gud, jag ska upp och se henne snart. Du får se mig på tv sen. Jag vill nå ut till folk och jag vill sprida glädje med min sång. Och bara få liksom uppleva såna här stunder. Tja! Tja. Välkommen då! Vilken dag har du? Jag vet, jag är fortfarande chockad. Ja, men jag fattar det. Bara konstigt att hon kommer till skolan överhuvudtaget. Jag vet, jag fattar inte ens hon hittade skolan. Musiken betyder allt för mig. Alltså, så här, jag skulle inte kunna leva utan musik, det går inte. Jag är inte mig själv då. Jag typ måste göra det. Och jag älskar det typ varenda sekund jag gör det. Djupt andetag. Tår i munnen eller? Nej? Nej. Nej, bra. Jo, bra. Ja, bra. Lycka till. Kör okay, lycka till. Nej, men sådär. Hej, Kiana! Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Jag är fortfarande chockad. Ja, det fattar jag alltså. Ja. Men vadå, är ni kompisar eller? Det ser, ja. Känns som, va? Lite grann. Du har tagit en kompis. Ja, men det är ju faktiskt så här. Min gamla golden buzzer, Eva, hörde av sig till mig och sa att jag har en vän som är väldigt duktig på att sjunga. Oh. Spännande. Ja. Så då kände jag bara att nej, men jag måste ju åka och hämta Kiana. Så du är här och klassen är här. Ja, klassen är här. Men... Hej, klassen. Hallå. Och ni peppade? Ja. Men du, Kiana, hur har din dag varit? Jag vet inte. Den har varit bra hittills, så nu är jag lite nervös, men det kommer nog gå bra. Är du redo? Ja. Har du liksom hunnit ens förbereda dig? Ja, lite. Okej, är klassen redo? Ja! Är vi redo? Ja! Kiana, varsågod. Tack. Nu är man ju spänd. Tack, vilken bra. Vilket stöd. Mm-hmm. You do from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you 'cause you feel like home. You're like a dream come true. You look like a movie. You sound like a song. We were sad of getting old and made us restless.
oj, oj. Alltså, va? Tack så mycket. Hur bra! Nej, men alltså, wow! Är inte det här den bästa skoldagen någonsin? Jo. Det här är ju helt... Nej, men alltså, herregud, Kiana. Jag hade ingen aning om du ens kunde sjunga. Och du var grym! Tack så mycket. Wow, vilken röst! Herregud, det här var så bra. Wow. Du inte bara låter som en stjärna, du ser ut som en stjärna. Tack. Vilken presence. Din närvaro på scenen är underbar. Musiken bara liksom fyller dig och fyller det här rummet. Det här är en av de bästa auditions som jag har sett. Oh my god. Tack så mycket. Oh, jag är knäckt på riktigt. Jag fick gåshud på ställen som man inte kan få gåshud på. Och det finns så himla många anledningar till det. Du sjunger inte bara bra, utan du sjunger på riktigt. Det är inte så många som gör. Tack så mycket. Det här är en av världens absolut bästa kvinnliga sångerskor. Och ändå lyckades du imponera på mig med ditt framträdande. Tack. Du sjunger så fruktansvärt bra. Tack så mycket. Och jag hoppas att du vill det här på riktigt. Ja. Och att du låter det ta tid. För jag vill verkligen väl med dig. Alltså, tack, shit så mycket. Vad du är bra. Tack. David. Nej, men det här var ju ett riktigt moment, det måste man ju säga. Vi måste ju anlita din kompis Eva resten av säsongen. Det är hon som ska hitta alla våra talanger. Exakt. Ingen annan. Vi ska ta och rösta. Sarah, vad säger du? Jag vill ge dig en chans att förbereda dig lite längre. Jag vill hemskt gärna se vad du kan utveckla och höra den där fantastiska rösten igen. Tack. Jag säger ja. Tack så mycket. Edvard. Om musik är det som du brinner för och vill syssla med, så ser jag inte vad som ska kunna stoppa dig. Det är ett absolut ja från mig. Tack så jättemycket. Alltså, jag är så glad att jag åkte till din skola i morse och att du ville komma hit och tog med dig hela din klass. För du var helt fantastisk. Tack. Klart du ska vidare. Ja! Tack så jättemycket. Alltså, det är ju det här du ska syssla med resten av ditt liv. Hoppa av skolan och den här klassen är omedelbar. Vad heter klassen? 7D. 7D. Då lämnar jag över så får de säga helt enkelt vad jag ska tycka. 7D, varsågoda. Vad är det för självklar stjärna? Snyggt! Tack! Alltså, shit vad du sjöng den här låten! Tack så mycket! Herregud! Oh, jag fattar fortfarande inte att jag gjorde det där. Oh. Du, det var en rätt bra dag det här. Ja. Bästa dagen hittills. Så. Bästa dagen i ditt liv? Ja. Det var en så otroligt speciell röst också, för det var inte ett barn och det var inte en vuxen. Det var liksom... Det var ju en popröst. Alltså, det var en popröst i ett litet fodral. Du, nu får du sticka iväg och springa och möta kompisarna. Tack så mycket. Ha det så bra. Ha det bra. Tja. Hej allihopa. Vad roligt att just ni kollar på våra talangklipp. Och vill ni prenumerera på kanalen, då gör ni det där. Eller så gör ni som jag gör. Se hela avsnittet i ett streck. Hur gör man det, David? Det gör man på C More eller TV4 Play. Hej då.